Deras kraft har väl alltid fascinerat och lockat människorna. Men först nu har tankarna på allvar väckts att denna kolossala kraftkälla kan användas för energiförsörjningen. Rent teoretiskt räcker vågornas rörelse till för att många gånger om täcka hela världens energibehov. Om det gick att samla den, omvandla den, transportera den i land.